There we go. Alltså jag måste verkligen skaffa bättre lampa alltså. Cause I look like a red potatis. What is a red potatis, Primus? Det är du. Oj, do this shit. Let's make it proper. Det här är det viktigaste just nu. Och vi ska göra någonting galet. Yo, what's up everybody, PFM är tillbaka på YouTube. Och innan vi börjar den här videon, eller ja, vi har ju redan börjat. Nej, men jag vill faktiskt ge en liten shoutout, eller stort tack till faktiskt Jakob Berggren, för att han kommenterar på min senaste video, vilket var Batman Arkham Knight-videon. Och det är faktiskt så att jag kollar på honom väldigt, väldigt mycket innan, då när han var aktiv. Nu har han ju inte lagt upp någonting på ett tag, vilket är sorgligt. Men jag vet också att han går igenom väldigt jobbiga grejer, så att jag förstår också. Men i alla fall, jag vill ge dig en stor shoutout, Jakob. Det betyder sjukt mycket att du faktiskt kommenterar på videon, att du kollar det. Det är helt... Nej, men det är faktiskt sjukt, alltså det känns ju hur, alltså det, du är en legend, alltså på riktigt, du är en legend min vän, tack för att du kollar. Det kändes lite speciellt ändå att få en kommentar av honom liksom, för att, i och med att man har följt honom så pass länge och liksom, ja det känns bra, det är kul. Idag mina damer och herrar, ska vi spela Unfair Mario. Oj, har jag väntat lite med det funkar inte det. Nu funkar inte ljudet. Nej. Ja, det orkar inte, funkar inte. Ja, vänta lite, jag, alltså, jävla problem hela tiden här. Nu fick jag i alla fall ljud på datan. Jag vet inte om jag får gameplay. Alltså det är... Ja. Men efter hårt slit. Jävlar. Okej, nu kör vi igång. Alltså jag har gjort den här serien typ 2 gånger. På min gamla kanal så har jag gjort detta innan. Men nu är det en ny kanal, ny start och allting så. Och jag har fortfarande inte klarat det här spelet. Från 1 till då 10. Så att jag tänker att vi ska fucking göra det här nu. Skulle egentligen haft micken där. Fan. Där är bättre ljud, eller hur? Så, det blir ju jättebra. Ah, ja, det blir bättre hoppas jag. Nej, nu tycker jag att vi ska faktiskt starta igång det här. Här är ju upplåst då till 3 banor. Då min flickvän... Då min flickvän spelade här innan. Nu är det dags. Men vi ska börja från bana 1. Och liksom bara... Ja, ah, det här ska bli kul. Bla bla bla, vi bara kör. Okej, nu kör vi. Nu, alltså nu jävlar. Jag ska bara justera kameran också lite grann. Då kör vi. Sen man kommer ihåg er lite. Som sagt, det var tag 90 gånger om dött. Jävla sopa. Andra där. Så ja. Pass. Och sen så. Oh, jo då, lite kommer jag ihåg. Lite grann. Jo då. Sen där. Hopp upp där va. Här kommer jag ihåg. Och sen typ så. Sen är det där. Alltså. Come on man. Come on man. It's too easy. It's too easy. Okej, okay, bana 2. Here we go. Here we go. Don't fall in. Just det. Fuck. Nej. Oj. Och sen är det en sån. Då är det ju. Ja men vad fan. Men redan blev lack liksom. Det är bra. Fan var det. Bara viska, jag vet inte. Ja men kuk. Kom igen. Jag tänkte liksom att det skulle gå rätt så fort här i bur. Det är lite bull att... Det är lite bull att... Ja, men kuk. Ja, men vad fan kunde jag hoppa upp? Alltså, motherfucker. Det kommer gå skitbra nu. Ah, vad gör jag? Va? Ingen vet. Ingen vet. Jävla skit, alltså. Fan, så. Så, lugnar vi oss lite grann. Så, ja. Inga problem. Så. Ja, ja då. Ja, så. Nej, fitthål. Jag visste att det var andra. Ändå hoppar jag. Vad gör jag? För fan, alltså vad gör jag där? Alltså på riktigt. Let's go homie. Let's go little Mario. Nej, oh! Alltså, jag orkar inte. Nu jävlar. Straight face the whole time. Nu ska det gå. Jävla går det bra här förstår du. Nu jävla inga problem inte. Nej då, ser du? Kommer skitbra det här. Inga problem. Bra. Ja, men ändå. Checkpoint. Fortsätt ha kepsen så för det är ganska bra. Checkpoint. Sen är det... Alltså shit this game man. Okej, okay, så. Nej, det enda hålet i hela jävla världshistorien. Där trillar jag i. Men... Så. Så. Så ja, så ja. Så. Japp. Oh shit. Så. Så. Fuck! Fuck! Ah, jag trodde jag skulle vara smart, men det var jag inte. Jävla skit alltså. Nu.
No problem, och this is no problem för det här ju. Absolut inte. Så. Så. Oh. Nu, kolla nu. Bam! Alltså, fuck vad bra det är. Det är för lätt nu. Mm. Let's go, homie. Bara tre, here we go. Here we come, here we come. Så. Alltså, det här är så jävla enkelt nu, för fan. Titta. Titta nu på oss. Det där såg inte du. Så jag är klar för det. Som sagt, det är alltså, nu är det så enkelt här så att det är liksom... Det är så jävla enkelt här nu så att det är liksom... Shit. Ja, men kulan på stranden. Jag vet inte hur många banor vi ska köra i detta. Men kuk. I denna episoden, jag vet inte. Jag tänkte ju typ så bana 1, 2. Alltså så, del 1, bana 1. Del 2, barn. Ja, ni fattar. Men det hade blivit väldigt kort. Vi har redan spelat in 10 minuter. Skitbra. Vi kör färdigt denna banan också. Sen är det nog. Fan, jag visste det. Så det här blev liksom en liten miniserie. Som, alltså just det här, alltså jag... Nämen! Nej men alltså jag har ju velat spela ut detta spelet. Jag har velat spela ut det här spelet ett tag. Det har liksom inte blivit. För att jag har velat göra en serie av det som den här då. Så. Händer inte fan. Så jag tänkte, nu är det dags. Ny kanal. Nej men analen på kanalen. Ny kanal, ny start. Jag tänkte, nu ska vi göra det här. Håll på att göra bort mig. Det är pinsamt. Nu kommer det gå skitbra. Skitdåligt! Fuck! Ibland är det svårt. Och när det är svårt, då är det inte lätt, mina damer här. Nej, det är det inte. Men nu jävlar. Vet inte vad jag håller på med. Ner, Mario. Ner med dig, så jag. Jag har samma misstag, jag ska fucking springa. Kom igen nu. This is gonna go amazing. Nu kan vi detta så. Amen. Alltså, jag orkar inte ibland alltså. Det är svårt. Jag trodde du skulle dö, men det gjorde jag inte. Nej. Nej, jag är inte sponsrad för fan. Jag har inte ens 100 prenumeranter för helvete. Det blir en godis på detta. En liten björn. Kör vi. Okej. Okej. Nu jävlar. Ah, men jag vill inte ha spiken i bakdelen. Det är liksom inte... Ah, men... Jag vet inte vad det är med det här spelet, men jag fucking älskar det och hatar det på samma gång. Oh! Det är så jävla bra. Det är så jävla fucking bra det här spelet. Åh, såg ni det? Nu ska vi se. Combos, bla bla bla. No fucking combos här inte. Givetvis hoppar jag i fucking mitten där. Men... Det där var ju bara onödigt. Det var jävligt onödigt. Åh, så jävla bra jag är. Fy fan vad duktig. Och sen är det där. Nej, det var det inte! Nej, men... Nu jävlar. Nu jävlar ska det här gå. Där ska jag inte hoppa. Varför gör jag det? Det är ju själva fan alltså. Swag. Nej, nu börjar det ta emot sig dig. Shit alltså. Ja, nu börjar det ta emot lite här. Det känner jag. Nu ska vi se här. Där. Och sen hopp! Sen! Klarar vi det? Ah, alltså fan. Ah, det var nice. Ah, kuk. Okej! Varför skriker? Okej, mina damer. Det var videon. Tack för att ni kollade. Nej, bara skoja. Ja, det var första delen och nu är vi på... Oh shit. Ja, ni fattar. Ja, så det är vad vi har att se fram emot i episode 2. Jag vill ha dessa avsnitt rätt så korta så att vi avslutar här nu. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Ni får jättegärna droppa en like, kommentera något roligt och sprid jättegärna kanalen vidare för att... eller ge mig en shoutout. Ja, det var kul. Unfair Mario, episode 1 med P5. Hej. Men det här var allting för mig den här gången och nu ska vi se här, nu har vi fått grejer här. 7 minuter sedan Alexandra, oops, det var inte bra kanske. Det är ju då flickvännen här, ska vi se vad hon har skrivit. Hon skrev, framme snart, är det öppet? Fuck, det var fucking 7 minuter sedan, helvete. Ska vi se, vart är du? Skriver jag nu, får vi se vad hon säger. Förhoppningsvis har hon inte, är hon inte här ute nu och liksom bara kommit in. Det har varit lite jobbigt, men det är viktigare så att spela en roll. I alla fall, tack så jättemycket för att ha kollat på den här videon. Ni får det riktigt jävla bra, så hörs vi som alltid i nästa video. En P5, en Unfair Mario. Mario is out of here. Peace. Peace. Ja, det var avsnitt nummer 1. Det gick ju ganska bra ändå. Så, för fan.
Jag kan nästan garantera att i episod 2 kommer dampa som fan. Jag tycker jag höll mig ändå ganska lugn i detta avsnittet. Så att, ja, det gick ganska bra också.